Først og fremst, även om du har vært her et tag, får jeg säga välkommen til LFC. Takk skal du ha. Det var jo en ganske kul første tävlingsmatch i alle fall. Det er roligt å vinne, det er ganske nytt for meg. Jeg har aldri vunnet noe förut egentlig, så det er kul. Efter 10 minuter ungefär i första så kom du fri där och då lite slarvigt avslut kanske. Ja. Jag tänker inte på det mer. Jag har tagit bort det från minnet. Det är helt riktigt, men det slutar ju ganska mycket bättre än du gör 2-0 målet. Ja, den satt ju sen ändå så det kanske kompenserar lite. Kompenserade helt, det var vinstmålet. Ja. Hur tycker du, om du ska beskriva matchen själv, hur tycker du att matchen var? Jag tycker att vi kämpade jättebra. Vi var på dem hela tiden och satt jättebra press på dem. Och vi vek aldrig ner oss. Och jag tror att det var det som avgjorde. Ja, det kändes som att man malde nu. Första halvlek så dominerade man faktiskt ganska mycket. Och sen så var det utdelning direkt och i andra. Det känns ju som att de egentligen inte kom någonstans. Och vi använde förvalta våra chanser rätt så bra. Det är det som avgör. Absolut. Jag får säga grattis och välkommen till Linköping, som sagt va. Tack.